sex är ett laddat ämne och som ung i Sverige har du rätt att få kunskap om sex. Jag heter Jonas Hjelmbrand, jag är distriktssköterska och jag jobbar med ungdomar. I den här programserien hoppas jag att du får nya kunskaper så att du kan må bra i allt som har med sex att göra. För sex påverkar ditt liv mycket mer än du tror. Ibland är det så här, ja men okej, det verkar som att den här personen vill ha sex med mig. Och då är det liksom som att det är fritt fram, som att ja men nu är det ett ja hela vägen. Det här jaet, det gäller inte i all evighet eller det gäller inte närmsta kvarten, utan det gäller här och nu. Det kanske inte gäller om 10 sekunder. Man får inte lov att ha sex mot någon som inte vill. Och man får inte ha sex med barn. Det finns lagar och regler för nästan allt. Det kan vara i trafiken, på skolan eller när du köper någonting i en affär. På samma sätt finns det lagar när det kommer till sex. Det är för att du inte ska råka illa ut eller må dåligt. I det här avsnittet ska du få lära dig lite mer om de sexlagar som finns. Vi ska börja att prata med Ulrika Rågland. Hon är en av Sveriges mest erfarna jurister när det kommer till sexualbrott mot barn och unga. Varför har vi de här lagarna? Ja, det är för att vi anser att man får inte lov att ha sex mot någon mot ens vilja. Och när det då gäller barn så är det speciella det att man säger att när man är under 15 år så har man ingen sexuell självbestämmande rätt. Det vill säga, man menar att man inte kan värja sig och skydda sig innan man har fyllt 15. Och därför får man inte ha sex med någon som är under 15 överhuvudtaget. Om man är en person som är 16 år och haft sex med en person som är 14, vad är det man blir anmäld för då? Man blir anmäld för våldtäkt mot barn. Sen kan det komma att bli ett brott som är lite lindrigare om man då tycker att omständigheterna är för mildra. Och det kan bero på att man ändå ser på att det inte har varit någon sorts tvång och kanske åldersskillnaden inte är så stor. Så att, det är lite bedömning från varje fall till fall. Men huvudbrottet, så att säga, när man har någonting som är sex eller som ett samlag eller något som är jämförligt med ett samlag, det är då att det blir våldtäkt mot barn. Vad ska man tänka på om man vill ha sex utan att man ska bryta en lag? Ja, båda ska vara över 15 år. Och man ska vara noga med att det här är ömsesidigt. Och det är ju precis som i allt annat samspel som vi har i livet. Att man ser hur den andra mår, att man har kontakt hela tiden. Man kan inte ha sex med någon som sover till exempel, för då kan man ju inte veta om den personen vill. Man kan inte ha sex med någon som gråter. Man kan inte ha sex med någon som är så full att man inte vet liksom vad de vill och som inte kan liksom skydda sig och liksom inte ta hand om sig själva. Man kan aldrig ha sex med någon där man måste använda någon sorts av våld eller tvång, hålla fast på något sätt eller ligga på dem utan att, och de verkar liksom helt passiva och inte alls verkar vara med på detta eller vänder bort huvudet eller säger nej eller på olika sätt liksom verkar obekväma i situationen. Känns det på något sätt obekvämt eller konstigt, då är det fel och då är risken stor att man gör sig skyldig till ett brott. Säger alla personer nej som inte vill ha sex? Nej, det gör man inte. Utan ibland kan det vara just det att man vänder bort huvudet och man försöker ta sig därifrån. Man kysser inte tillbaka, man smeker inte tillbaka. Man blir helt passiv och bara ligger. Det kan vara på de sätten också, eller man gråter. Så det är väldigt viktigt, för att sex är något som är ömsesidigt. Det ska vara något som båda två vill. Det kan inte bara vara att den ena tar av den andra för att man vill ha någonting. Utan det här måste vara något som handlar om att ta och ge. Och det måste man vara mån om hela tiden. Och även om man kysser någon och den personen vill kyssa, betyder inte det att man sen har rätt att ha sex med den här personen. Man har rätt att när som helst avbryta. Även mitt under ett samlag så kan man säga att nu vill jag inte mer. Och då har man rätt till det. Så att den sexuella rätten att säga nej, den finns precis hela tiden. Precis. Det här med ålder och samtycke, det är alltså jätteviktigt. Åldersgräns. Check. Samtycke. Check. Sen finns det en till åldersgräns som också är jätteviktig att hålla reda på.
och det är 18 års åldersgräns för att få gifta sig eller att ingå ett äktenskap. Check. Enligt brottsstatistiken så är majoriteten av de individer som utövar sexuellt våld eller tvång i samband med sex män. Jag tänker att killar tränas i så här makt och dominans. Och i vissa miljöer så är det det som gäller. Att så här, man ska inte ha några känslor, man ska vara tuff, man ska vara hård och sådär. Vad finns det för koppling mellan sex och att stänga av sina känslor? Det kommer vi in på så här, samtyckesfrågan. Mm. Alltså vad är samtycke? Det handlar ju om någon så här ömsesidigt överenskommelse. Om inte jag kan lyssna på mina känslor, lyssna på så här, ja men nu känns någonting fel. Då kan jag ju gå över gränsen också. Alltså man känner typ, alltså man kan säga så här, det är hela tiden en ständig pågående dialog. Och om man har stängt av sina känslor och inte lyssnar på det där, då är det ju bara jag som finns. Det är inte liksom någonting som pågår mellan två personer, utan det är någonting som jag ska göra med en annan person. Vad tycker du att man ska göra om man känner sig osäker på om det finns samtycke? Bästa sättet att beskriva, eller vad jag tycker, enligt mig, bästa sättet att beskriva samtycke, det är så här, om du kysser någon som inte vill kyssa dig tillbaka, då känner du det. Alltså så att det är liksom så här, och det kan komma efter en stund. Man kan hålla på och kyssa någon i 5 minuter och så kommer den här tveksamheten. Och då känner man av att den andra personen är tveksam. Alltså att den drar sig tillbaka lite. Och då kan man bara lyssna på det. Vad kan det bli för konsekvenser om man inte är överens med den person man ska ha sex med? Jag kommer liksom någonstans, jag har en bakgrund i kampsportsvärlden. Och när man sparras i en, liksom, på klubben så har man ju någon form av samtycke. Vi får slå på varandra. Om man inte har det samtycke, vad händer då? Då är det misshandel. Eller hur? Och på samma del är ju samma vid sex. Om vi inte har liksom en överenskommelse om att vi vill ha sex med varandra, då är det ju sexuellt våld. Det är en våldtäkt. Samtycke är alltså någonting helt logiskt som egentligen gäller i alla sammanhang där två eller fler personer ska komma överens om någonting. Det spelar ingen roll om man har träffats tillfälligt, är tillsammans eller gifta. Det gäller personer av samma kön eller olika. Kort sagt, samma lagar gäller alla. Men samtycke handlar inte bara om sexuella handlingar. Det kan också handla om vad vi säger eller skriver till varandra med en sexuell innebörd. Det gäller ju att man får ju varken skriva eller säga sexuella saker, snuskiga saker till någon. Om det inte är så att det är en del i någonting ömsesidigt, att man vet att den andra personen vill det. Men man kan inte slänga ur sig massa könsord eller andra snuskiga saker till någon. För det är också ett sexuellt ofredande. Och allt det här jag säger om ömsesidighet och sånt, det gäller även på internet. Att man inte får lov att ha sex med någon som inte vill, det gäller också på internet. Att du får inte tvinga någon att göra saker framför kameran eller att röra sig själv sexuellt, det är också straffbart, också ett brott. Så att den här ömsesidigheten, den måste finnas både i verkliga livet och på internet. Och samma med orden, varken på internet eller när man träffar någon får man slänga ur sig sexuella saker eller snuska saker om den andra personen, alltså man är inte övertygad om att den andra personen vill höra det. Och det här gäller självklart också bilder. Det kan ju vara roligt och man kan ju bli upphetsad om det finns en överenskommelse. Men om ingen har bett om det. Alltså om det inte finns ett tydligt samtycke, låt bli. Nej, det är precis samma sak där. Man kan inte skicka bilder om man inte vet att den andra personen vill ha de bilderna. Så man kan inte skicka bilder på sitt kön till någon okänd. Precis som, lika lite som att du skulle dra ner byxorna för någon som du möter på stan, så blir det sexuellt ofredande, så får man inte lov att göra. Och sen är det också viktigt att även om du vill skicka bilder till någon, sexuella bilder, och ni är överens om det, att de där, dels vet du inte säkert vem som är mottagaren om du inte känner personen, men även om du känner personen så kan ju de här bilderna komma att spridas. För även om ni har en relation och litar på varandra just nu så kanske den tar slut, och de där bilderna De har du ingen kontroll över längre när du har skickat iväg dem. Så det gäller att man är väldigt försiktig med att skicka sexuella bilder. Om en person skickar en bild som kanske är önskad, men den sprids vidare, vad händer då? Ja, det kan också vara brottsligt. Så att det ska man ju vara väldigt försiktig med att göra också. Och framförallt så gör man ju den andra personen väldigt, väldigt illa.
En annan lag som handlar om hur vi behandlar varandra är diskrimineringslagen. I Sverige är det olagligt att diskriminera någon. Alltså behandla någon sämre eller annorlunda på grund av kön, sexuell läggning eller könsuttryck. Och det kan handla om lite olika saker. Helena Gard arbetar för Riksförbundet för sexuellt likaberättigande, RFSL. Ett exempel på diskriminering kan vara om du till exempel får ett sämre betyg på en uppsats du har skrivit i skolan för att du skrev om en person som är homosexuell eller för att du själv är homosexuell. Du söker ett jobb till exempel och inte får det här jobbet för att arbetsgivaren tycker att det är konstigt att du är transperson. Diskriminering kan vara om två tjejer till exempel är ute på en klubb och pussas och blir utslängda därifrån på grund av det. Vad tycker du att man ska göra om man upplever det här? Diskriminering är ju olagligt i Sverige. Så det man kan göra, dels kan man ju såklart prata med kanske sin rektor eller sin chef. Men man kan också anmäla det till en myndighet som heter Diskrimineringsombudsmannen. Så hjälper de med det. Vad har man för rättigheter som hbtq-person? I Sverige så har hbtq-personer fått förbättrade rättigheter liksom bara de senaste året. Under 2000-talet har det hänt ganska mycket. Du har till exempel rätt att gifta dig med en person av samma kön. Du har rätt att få hjälp med inseminering, hjälp med att bli gravid och få barn. Som transperson så har du rätt att söka sjukvård, att kunna få hjälp med könsbekräftande behandling för att kunna ändra din kropp så att det bättre passar det kön du känner att du har. Och du har rätt att ändra ditt juridiska kön. En sista viktig sak att känna till är sex mot ersättning, att sälja sex. Och här skiljer lagen på den som köper sex och den som säljer. Ja, det är ju om du erbjuder någon pengar eller någon annan ersättning för att ha sex med dem. Eller om du säger till någon att du kan få ha sex med min kompis eller något sånt om du betalar för det. Och det får man ju inte lov att göra heller. Det är ju, om man erbjuder någon annan kan det bli koppleri och annars blir det ju då att man köper sex. Och det är olagligt båda två och allvarliga brott. Handlar det alltid om pengar? Nej, det behöver du inte göra. Det kan handla om annan form av ersättning också. Och det kan även vara att man lånar ut sin bostad eller hyr ut och man låter någon ha sex där som då köper sex som man vet om det. Så att, man ska inte blanda sig i det överhuvudtaget kan man säga. Kan du beskriva vad som kan hända med en person som säljer sex? Att ha sex med personer som du inte känner och om du får betalt för det gör också att du sätter dig i situationer som kan vara väldigt farliga. Det kan vara människor som inte vill ditt bästa och som gör dig illa. Och jag har jobbat med detta länge och jag har aldrig träffat någon som har sålt sex som har mått bra av det. Utan tvärtom är det flickor och pojkar som mår väldigt, väldigt dåligt. Bland unga och vuxna, oavsett kön, sexuell läggning eller könsidentitet, finns personer som säljer sex. Och en del av dem vill ha hjälp för att sluta. För även om den som säljer sex inte gör någonting brottsligt kan personen fara illa. Och det finns hjälp för den som behöver. Det finns olika ställen man kan vända sig till. Till exempel BRIS och man kan där lotsas vidare. För då kan man få hjälp för det här. Och det finns idag väldigt många som är kunniga på det här området som kan ge bra hjälp. Man kanske kan börja med att chatta anonymt och sen så småningom så kan man då kanske komma någonstans och prata med någon som man får förtroende för. Det är förstås inte bara personer som ger sex mot ersättning som riskerar att bli utnyttjade. En sexuellt oönskad situation som innehåller någon form av tvång eller våld kan ju hända vem som helst. Och även då är det bra att kunna söka hjälp. Nästan alltid är det så att man får väldigt mycket skam och skuldkänslor fast man inte har gjort något fel. Skulle man vara utsatt så är det viktigt att veta att man känner sådär. Men det är viktigt också att man anmäler och söker hjälp så fort som möjligt. För man behöver hjälp och stöd när man har blivit utsatt för någonting. Och man behöver också kanske prata med någon för att förstå vad man faktiskt har varit utsatt för. Det är inte alltid att du förstår att det var en våldtäkt. Det kan kännas väldigt, väldigt olika. Så det går inte att säga överlag att det ska kännas på ett visst sätt. Det som en person upplever när den har varit utsatt för ett övergrepp,
det är den personens erfarenhet. Men det kan till exempel vara att man har minnesbilder som man inte kan skaka av sig. Man kan hamna i att man drömmer mardrömmar. Man kan bli rädd för olika saker. Så det kan se väldigt, väldigt olika ut, både vad man upplever inuti sig och vad man sen gör. Det kan variera jättemycket. Och vissa personer mår väldigt dåligt av det här och andra personer mår inte lika dåligt. Men det kan ändå vara viktigt att få möjlighet att berätta om den här erfarenheten. Om man har sexuella fantasier om barn eller om att begå våldtäkter, vad ska man göra då? Det är ju oftast jättesvårt att ta kontakt med någon annan just när man har den typen av sexuella fantasier och tankar. Vi har i sjukvården olika verksamheter som är specialiserade just på att hjälpa sådana personer. Och jag tycker att det är bra om man kan våga ta det steget när man har de här fantasierna för att få möjlighet att prata om det, för att få möjlighet att se hur kan man göra för att må bra. För det kan också handla om att man mår väldigt dåligt psykiskt, alltså att man känner sig nedstämd eller ensam eller att man har ångest för att man har de här tankarna. Så det finns saker man kan göra, men det är inte alltid så lätt att faktiskt ta steget att söka hjälp. Men man ska veta det att om man tar det steget så finns det hjälp att få. För att det är inte meningen att man ska behöva må dåligt när man har sex. Sex ska vara någonting som är positivt, det ska inte vara någonting som du mår dåligt av eller blir ledsen över. Nej, sex ska vara skönt och få dig att må bättre, inte sämre. Det är därför vi har lagstiftningen. Om du känner till de lagar och regler som gäller, då ökar chansen att du har sex som får dig att må bra. För det är faktiskt det sex handlar om. Nu har ju precis sett ett avsnitt om lagar som har med sex att göra. Vad väckte det för tankar hos er? Jag tyckte det var väldigt intressant det här avsnittet. För jag fick lära mig väldigt mycket som jag inte hört talas om tidigare. Det här med alltså, alla åldersgränser och vad som klassas som ett lagbrott och inte. Jag har själv blivit erbjuden sex mot ersättning av män som är betydligt äldre än mig. Och jag har aldrig fattat allvaret i det här. Men nu vet jag liksom vad det klassas som och att det är ett allvarligt brott. Och jag har tidigare jobbat på, och då har det kommit in folk och suttit där och kollat mig i serveringen och så har de skrivit till mig efteråt och skriver jag ska komma tillbaka nästa gång så har jag någonting att runka till. Sådana här saker får jag från män som liksom är över 50 år. Och det skapar en väldigt stor osäkerhet hos mig. Nu jobbar jag inte kvar där, så det är ingenting jag tänker på längre. Men att jag liksom känner hur långt vissa alltså, är beredda på att gå. Så du känner rent att du har fått kunskap som gör att du känner dig tryggare i situationer som du själv har varit med och som du har känt sig varit oklara på. Är det här okej eller inte? Ja, absolut. För när folk har frågat mig så har jag liksom inte kunnat svara ordentligt. För jag har inte varit säker på vad jag ska säga och vad det liksom klassas som. Men nu har jag fått det mer svart på vitt. Vad säger ni när ni hör David berätta hans känslor? Jag tror att många vet att det är en lag. Alltså både åldersgränsen och liksom att det inte är okej att skicka bilder eller skicka sådana sms som du får. Men jag tror inte att de tar det på ett sådant allvar. För att jag vet själv, alltså när jag tänker under mina erfarenheter så var jag väldigt ung på min oskuld. Men jag tänkte inte att det var ett brott. Alltså killen som jag låg med tycker inte jag gjorde något brottsligt. För att jag ville, liksom, jag gick med på det. Så att jag såg inte allvaret i liksom, hur det låg till. Liksom. Men ja, det är ju faktiskt lag på det och det är brottsligt. Och du Anna, vad tänker du? Ja, det fanns mycket information som jag visste inte om förut. Och jag tror att alla måste veta om de här lagarna som finns i Sverige. För att kunna leva normalt, att inte göra något mot lager. Det finns en stor skillnad mellan lagarna här i Sverige och lagarna i mitt land eller de andra länder.
Här finns det mer lager som mer specifika, mer tydliga. Vad lärde du dig för nytt, alla? Jag lärde mig om åldersgräns. Jag visste inte det förut. I mitt land till exempel, det är inte tydligt vad är åldersgräns. Till exempel man kan gifta sig med en 16 år gammal tjej till exempel. Är det någonting ni tyckte att vi saknade i avsnittet som ni kände bara det här missades, det här borde ha varit med? Jag tycker ändå att det var så här, men så här är det och det är därför det är så här. Och jag tänker att nej, jag tycker inte det. Jag tror att det var tillräckligt. Kändes det som att det var ett baspaket? Att man fick veta det man behövde veta? Ja. Är vi mål?